Hej och välkomna till den första lektionen i fysik, den första filmläxan. Jag kommer prata om de här tre sakerna då. Storhet och enhet, medelhastighet och densitet. Så vi börjar med storhet och enhet. De flesta av er har säkert hört talas om begreppet enhet innan. Jag tänkte visa lite hur man kan illustrera enhet, vad enhet har för beteckningar och lite sånt. Så låt oss börja. En storhet, det är ett mätetal. Något man har mätt upp. Multiplicerat med en enhet. Ett exempel på en storhet, det är storheten längd. Och en längd kan vara 3 multiplicerat med en viss enhet, meter. Ibland skriver vi detta som L är lika med 3m. Att längden är 3 meter. Så det här är beteckningen för storheten och det här är beteckningen för enheten. Det finns vissa storheter som har samma beteckning som en annan enhet har. Och ett exempel på det är storheten massa. Massan skulle kunna vara 5 kilogram. Om man betecknar det här så skulle det bli att m är lika med 5 kilo. Här har vi beteckningen för enheten kilogram och beteckningen för massa. Notera nu att vi har samma beteckning för massa som vi har för meter. Meter är ju förvisso en enhet för till exempel längd. Massa är ju beteckningen för storheten massa. Båda betecknas med m. Vi kommer stöta på fler sådana exempel ju längre fram vi kommer i fysikkursen. Nu kommer det förhoppningsvis inte vålla så stora problem, för man brukar kunna skilja på dem, men det kan vara värt att notera i alla fall. Jag tänkte visa ett exempel när man kan använda andra mätetal och andra enheter än vad vi är vana vid. Jag ska ta min hand här nu, så ska vi mäta den längden med hjälp av det här pappret. Vi definierar bredden av ett A4-papper som en viss längd. Som en viss enhet på en längd. Så att om jag lägger min hand här så ser vi att den är ganska exakt så lång som bredden på ett A4-papper är. Så vi skulle kunna säga så här att längd. Av min hand. Kan vi uttrycka som 1 gånger bredd A4. Så bredden på A4 är enheten då. Och min hand uttrycks som en enhet av bredden på A4. Det här är inte så bra enhet att ha, möjligtvis, men den är inte orimlig heller. Det intressanta med den här illustrationen är att man kan i princip använda vilka enheter man vill. Men man kan inte använda vilka storheter man vill. Storheterna är på någon mening förhand definierade eller någonting vi väljer utifrån sammanhanget. En intressant sak med enheter är att det finns en standardisering av enheter. Någonting vi kallar SI. SI-enheter. Vi kommer nästan alltid använda de här S-enheterna. Och det fiffiga med de här S-enheterna är att när vi använder S-enheter för att räkna på någonting, så kommer vi alltid få svaret i S-enheter också. Ta exemplet att vi ska beräkna medelhastighet. Den formeln som ni känner igen sedan innan är att S är lika med V gånger T. Ibland så har ni uttryckt den med en sån här triangel. Jag kommer förklara längre fram varför den här triangeln inte är så bruklig egentligen. Och varför vi absolut ska sluta använda den här triangeln. För den säger ingenting om förhållandet. Den kommer bara hjälpa oss att lösa en ekvation. Men det är om det. Låt säga att vi ska beräkna hastigheten av någonting. Så tittar vi på den här då. Går vi hit bort. Då måste hastigheten vara lika med sträckan genom tiden.
Antag att vi har sträckan är lika med 5 meter. Och så har vi att tiden det här sker på är 2,5 sekunder. Så ser vi återigen storheten sträcka, samma enhet som sekund. Vi använder det här nu i den här formen för att beräkna hastigheten. Då ser vi att v är lika med 5 meter inom 2,5 sekunder. Vi tittar på mätetalen var för sig. Det står ju gånger här emellan även om inte vi brukar skriva ut det. Hur många gånger får 2,5 plats i 5? Då får plats 2 gånger. Enheten för detta blir meter per sekund. Vi ser att vi har m delat på s. Det brukar vi skriva så här. Ibland, speciellt i formelsamlingar, så kommer vi se den här beteckningen. Meter och så har vi sekundinvers här. Och det är samma sak som delat med sekund. Det fiffiga nu är att använder vi våra s-enheter, som till exempel meter och sekunder, så kommer vi alltid få svaret i en s-enhet. I detta fallet meter per sekund. Vi tar oss vidare till medelhastighet. Vi har en viss definition av medelhastighet och den lyder så här. Att v, så kan vi kalla det m, står för hastigheten, medel, är lika med delta s genom delta t. Och innan vi går in på vad allt det här betyder så är det bra om vi förklarar det här delta. Förhoppningsvis har ni sett det här tecknet i matematiken innan och då blir det lite lättare att hantera om man har sett saker innan. Det här delta betyder skillnad. Skillnad eller differens. Så vi ska ha skillnaden i t. Och här har vi skillnaden i s. Och som bekant så påminner det här väldigt mycket om. Påminner om k-värdet i matematiken. Om vi har en linje, y lika med kx plus m. Tittar vi på vårt k här. K kan vi skriva som skillnaden i genom skillnaden i x. Och då tittar vi på ett medelvärde av y och x. Skillnaden i genom skillnaden i x. I detta fallet har vi medelhastigheten när vi tittar på skillnaden i sträcka genom skillnaden i tid. Låt säga att vi vill beräkna medelhastigheten av en viss rörelse. Jag springer. Tio meter på 20 sekunder. Jag är väldigt långsam när jag springer så får jag ta hänsyn till det. Då använder vi den här formen nu för att beräkna ut den. Hur ska vi då betrakta den här delta då? Ja, vi kan tänka oss att vi börjar på den första sträckan som vi kallar S0. Den är 0 meter. För jag har inte kommit någon bit innan jag har börjat. Den första tiden, den är 0 sekunder. För jag kan inte börja innan jag börjar. Den sista sträckan, S1, den är 10 meter, för det var ju så långt jag sprang. Den sista tiden som vi uppmätte här var 20 sekunder. T1 är lika med 20 sekunder. Skillnaden i sträcka genom skillnaden i tid, den fick vi faktiskt redan angiven här. Men inte alltid man får angiven den så exakt. Ibland kanske man får angiven startsträckan och slutsträckan. Och varje gång vi ser det här delta så betyder det slut minus start. Och då tänker man slut i termer av tid och start i termer av tid. Så vi tar slutsträckan S1 minus startsträckan S0. S1 minus S0 är 10 minus 0 som är 10. Skillnaden i tid är inte S utan T. T1 minus T0.
För det är sluttiden minus starttiden. Sluttiden i detta fall var 20 sekunder. Minus 0 sekunder. Som är lika med 20. Vår medelhastighet. Den ges ju nu av kvoten av de här två. Delta S genom delta T. Delta S var 10. Och delta T var 20. Och nu har vi så pass enkla mätetal här att vi ser att vi får en halv. När vi ska svara nu då så är det viktigt att vi har med vår enhet i svaret. Det måste vi inte ha i beräkningen här, även om det kan vara käckt ibland. Så svarar vi. Svar. En halv. Eller 0,5 meter per sekund. Så här har vi räknat ut medelhastigheten. När någon springer 10 meter på 20 sekunder. Vi går in på sista exemplet som handlar om densitet. Och densitet har ett speciellt tecken som vi inte känner sedan innan, och det är en symbol på med det grekiska alfabetet som kallas rå. Den ser typ ut som ett P, men det är inget P. Jag brukar alltid skriva den lite snett så här, och så låter jag inte den gå ihop. Det här utläses som oj, rå eller rå. Så att densiteten rå är lika med massan genom volymen. Så om det är mycket massa på någonting och väldigt liten volym, då ser vi att densiteten blir ganska stor. För ju mindre den är, ju större blir den. Och ju större den är, ju större blir den. Så här har vi definitionen. Eller en definition. En definition av densitet. Låt säga att vi vill räkna ut densiteten på något. Då behöver vi ju veta massan och volymen. För många ämnen så är det här samma. Det är alltså materialspecifikt, det här rå. För vissa ämnen så har vi en given densitet. Om vi bläddrar i vår bok, som jag gör här nu, så ser vi en tabell på sidan 22. Den tabellen deklarerar densiteten för några typer av ämnen. Ni har säkert också innan hört talas om att när någonting blir varmare så kommer volymen bli större, och det kommer påverka densiteten. För att massan ändras ju inte, eller typ inte i alla fall, mer om det senare, när det blir varmare. Men sen, ju varmare någonting blir så kommer volymen ändras signifikant. Vilket betyder att densiteten kommer ändras. Så när man ser såna här tabeller i vår fysikbok, här borta, då brukar de bero på en viss temperatur. Ofta brukar man beskriva det som rumstemperatur, och det rör sig mellan 20 till 25 grader då. Och om vi har vatten som är i den här temperaturen, då har vi en densitet på 1000 kilo per kubikmeter. Uttryckt i S-enheter. Men låt säga nu att vi inte har ett så känt föremål. Låt säga att vi har den här. En tablettburk. För att kunna beräkna densiteten av den här måste jag dels veta hur mycket den väger. Och jag måste också veta vilken volym den har. Den här tablettburken är också fylld med luft nu. Så att vi kommer också beräkna densiteten på luften som är inne. Men vi tittar på hela den här tablettburken som en sak. Så vi bestämmer densiteten av den. Den här har en ganska enkel form. I en cylinder. Eller den är väldigt, väldigt lik en cylinder i alla fall. Så vi kan approximera den som en sådan. Om jag vill bestämma densiteten av den här så kan det vara smart att börja med att beräkna volymen. Ett sätt att beräkna volymen är att på en cylinder är att veta basarean av den här. Det kan vi göra genom att försöka rita av den här. Så får vi en cirkel här. Sen har vi också höjden på cylindern. Så
Ska vi försöka rita lite streck här. Får vi något ungefärligt värde. Så här. Längden av mittpunkten på bottenarean och ut hit. Det här är det vi kallar radien. Längden av den här sträckan. Det är cylindrens höjd. Så där. Om vi vet höjden på cylindern och vi vet radien på bottenarean, då kan vi beräkna ut cylindrens volym. Så volymen av en cylinder, den står i formelsamlingen också. Den är bottenarean gånger den här höjden. Bottenarean här är ju pi r kvadrat. Och så har vi vår höjd. Vi kan mäta det här med hjälp av en linjal och vi kan mäta det här med hjälp av en linjal. Och det är de enda mätetalen med enheter vi behöver för att kunna bestämma volymen av den här cylindern. Om vi mäter den här i meter och vi mäter den i meter, då kommer vi också få svaret här i kubikmeter. För här får vi meter uppe till 2 gånger meter uppe till 1. Så en vanlig meter. Så meter i kvadrat gånger meter blir ju meter i kubik. Och det känns ju bra att volymen är uttryckt i kubik. Man kan också mäta det i centimeter och så. Men jag hade haft som vana vid att försöka mäta saker i meter. För då får vi alltid svaret i decimeter. Men det beror lite på sammanhang så det går inte alltid att bestämma i förväg hur man ska göra. Men om man vill vara säker på att det inte ska bli fel och man är osäker på vilka enheter man ska använda, så använd alltid decimeter. Det kan vara ett bra standardsvar på vilka enheter vi ska använda. Men jag måste också bestämma massan av den här. För att om jag bara vet volymen så kommer inte det ta mig någonstans. Jag måste ju veta massan också. Och om det nu hade varit så att jag inte hade använt den här burken, då hade förhoppningsvis massan stått på den. Och förhoppningsvis har de redan mätt ut rätt massa helt enkelt. Men om vi inte har gjort det så får vi använda oss av en våg. Det går också att använda sig av en dynamometer eller något annat. Men jag har inte tillgång till en våg nu, men vi vet principen i alla fall. Så att bestämma volym. Volym. Och bestämma massa. Till exempel med en våg. Kanske är så att det funkar med en badrumsvåg, men jag vet inte om den mäter så exakt. För en badrumsvåg används ju ofta för att mäta någonting som kanske väger över ett kilo eller dylikt. Så att den här kanske lämpar sig sämre för det. Då får man ha en våg som har bättre noggrannhet än så. Men om mätnoggrannhet kommer vi gå igenom längre fram i kursen och inte nu. Tack så mycket!